Ja, men god morgon, god morgon. Välkomna tillbaka till Pink Shades. Jag kan inte ens hålla masken och försöka fula mig. Alltså. Otroligt välkomna till dagens avsnitt med allas favorit. Pink Shades med Hoppas ni alla mår lika bra som jag gör. Eller i huvudet mår man alltid helt hundra, men det är så det kan bli. Det är något som kommer komma in. Ta upp här i framtiden också hur vidare både kampsport, huliganism kan hjälpa att dämpa diverse spöken och så vidare man kan ha i bollen. För då släcker den här. Alla som vet vad jag menar med det vet vad jag menar med det. De andra kanske fattar ändå förhoppningsvis. Men det är ju så. Speciellt när man är yngre. Typ som jag när jag var 18 och gick med i Guys liksom. Ni har ju... Man gör ju de här grejerna för att dämpa en sån här underliggande, triggande känsla att det måste hända någonting nu liksom. Sånt blir ju bättre med tiden på ett ungefär kan man ju säga. Men det blir ju mer att du lär dig att hantera den här impulsen till att vilja göra något riktigt efterblivet. I Sverige så vitt jag vet så finns det ingen kanal som pratar om såna här saker. För det här är ju, huliganism är ju ett väldigt stämplat ämne hos folk som inte vet vad det handlar om. Folk som aldrig varit delaktiga och hos media och ifrån polisen. Det är lite tragiskt att det inte finns någon som ger sidan från huliganerna. Som går in och förklarar varför man gör de här grejerna, hur det känns. Varför det är gött. Till exempel. Idag ska vi bjuda på en video som Erik Andersson har skickat till mig. Tack så mycket gubben för den. Min mailadress kan ni skicka allt material ni har. Det kan vara en länk, det kan vara en video du har själv eller vad som helst. Nog kött att vi dyker rakt in i den här videon. Ska vi se vad som händer där då, ja. Kolla vad många de är. Vad gött alltså. Ta bort ditt finger från så, ja. Det är så. Åh, den. Fan vilka. Minnen man får alltså. Men när man går armkrokar så att inte någon ska kunna komma igenom barriären som man bara, hur många gubbar de är där. Det är så jävla gött, som god känsla när man går så. Otroligt nice är det. Riktigt härligt. Vi är exalterade. Jag försöker lugna ner mig lite. Kolla på dem bara, väller. Men det är ju fel lag men. Och det svingas gött alltså, kolla på den här borta. Jag vet inte vad det smakar. Men gå in och sluta stå bakom och gömma er. Där. Och ja, där vevar han. Han vevar bra länge med. Kan jag ha musik? Kan jag höja igen nu eller? Vänta. Han har goda musik. Och så är folk som lägger upp sådana här videor. Sluta lägg massa musik i bakgrunden. Det är så dumt att göra det. Man vill inte höra musik. Man vill höra när det låter så. Det förstör ju videon. För oh, han var duktig på att ducka. Han får få den hemmet där. Så jag tycker skånsk dialekter är roliga alltså. Kom igen då. Oh, där ligger min gubba där. Men vad gör så jag bra? Helvete. Victor, vad fan händer? Fan vad nöja gubbarna ser ut då. Spring. Vad? Jag finner en norsk flagga mitt uppe i allting. Det är dig. Det är dig. Där ramlade golvet där. Vad fan är det där? Det här blir staketet. Snart, snart.
Eller vad, nej, det var snutet då. Ja. Hej, vi backar. Vi matar det. Ja, kompaniet där borta alltså. Ingen aning vart det är någonstans. Kommentarerna hjälp mig. Det är hela Skåne förmodligen, va? Hur filmar du då? Har du rökt fulchack eller? Detta snutar. Och så ska vi ta och svara på lite frågor. Tänkte jag. Ni som har missat, gå in och kolla på de här två videorna här. De två senaste jag släppte. Ni ligger ju och sover. Vad fan ni sysslar med? Så gå in och tryck på dem där. Den ena är Fails of the Week. Hur rolig som helst. Ni kommer garva ihjäl er. Gå in och kolla på den. Efter ni har kollat på den här videon så trycker ni på den videon där. Gå in och kolla på den. Och även den här med goa knockouts. Det är ju inom det området som ni tycker om. Vad fan ni har slått i huvudet någonstans för att missa de videorna. Gå in och tryck där. Kolla vilken snygging vi har här. Kingen släpper en banger till. Hela huligankulturen har väckt mitt intresse sen jag började kolla på dina videos. Big up Pink Shades. Så ska jag ge med. Riktigt bra video. Fortsätt med sådana här reaktioner. Jajamän. Ett tips som hjälper att förtydliga vem som är vem. Alltså vilka som har svart kläder och så vidare. Jag som inte är så insatt och svårt att hänga med. Man har en bra video. Jag älskar det här ämnet. Det är ju det. Vet jag vilka som är på vilken sida så säger jag givetvis det. Men på vissa videos så står det inte i klartext. De är på den sidan, de är på den sidan. Det är svårt med att veta också. Men vet jag så säger jag absolut. Modig. Kungberga fast livet leker. Nu kör vi en big shoutout till Modig. Så jävla god gubbe. Du ska vara med här någon gång. Du ska sitta ner här och köta. Det har vi pratat om. Du ska vara med. Så kör vi även shoutout till GM, gärningsmännen. GY, Guys yngre. Och Guys babies, mina gamla gubbar. Och Skogspatrullen givetvis. Känner inte någon som är med där, vad jag vet. Du är bra dum i huvudet men skön. Skål för GM, skål. Ja, men jag är inte helt riktig i bollen alltså. Det är jag inte. Men det är till och med min charm. Reagera lite mer på Europa-filmer. Det ska man göra. Jag ska göra det också. Det kommer mycket i framtiden. Nu. Jag får pumpa ut mycket huliganmaterial. Vänta bara, det kommer. Även om ni kollat på mitt huliganmaterial, kolla på alla andra videos också. För fan, ni ligger och sover på vissa videos. Tältvida, vad skoj. Ja, nu är det gärna kallt för att tälta alltså, men kanske inte. Det är något jag funderar på att göra. Ta med mig ett tält in i Nordstan. Och smälla upp det och se hur lång tid det tar innan typ vakter och sånt kommer att ta mig. Det hade varit jävligt roligt att göra det. Börja göra sådana grejer också. Du tänker, kom när jag blir ut med tält och bara bygger upp det in i Nordstan. Det hade varit guld. Jag vill inte slänga någon form av hat, men det är något bättre om du visar. Om du har ditt ansikte där du visar veven. Nej, jag fattar vad det är. Men på vissa vev så är det, har jag för stor ruta på när det smäller så blir videon åldersbegränsad. Då syns den inte i listan. Då kan inte alla kolla på den. Det är därför jag väljer att ha det litet. Reagera på Kings of Street. Där har jag en video som kommer komma ut nu. Kanske till helgen får se när jag släpper den. Den här kommentaren funderar på. När kommer videon med Alex Casey? Det är någon som har sagt att jag ska göra en video med honom. Det har inte jag sagt själv i alla fall. Han är ju blåsväder nu med hon bruden och allt vad det var. Jag har inte så mycket koll på andra YouTubers. Jag kollar inte runt så jävla mycket alltså. Annars ska jag vara helt ärlig. Den videon har alla släppt. Tror jag. Och det måste jag fan ha gjort. Jo, det har jag gjort. Brände du på matchen? Ja, det har hänt att man gör det. Ska jag inte gå in i för mycket detalj på sådana saker. Men det är klart man har hållit en bengal liksom. Det hör ju till. Här har ni också en om ni inte har sett den. När jag fyller 30 bass, gå in och kolla på den. Goda grejer. Nog tjötat. Så jag sätter mig och redigerar klart den. Så syns vi i nästa video. Ha det jättegott folk.